Jag vill gå hela vägen NHL, SHL. Jag vill kunna leva på hockeyn, så sen hur långt det tar mig, det får bara tiden utvisa. Oskar Jonsson har denna säsongen redan hunnit med att debutera i både CHL och SHL med Rögle. 19-åringen från Olofström har fått in en fot i seniorhockeyn och nu vill han nå ännu högre. Ja, att kliva in i A-laget är givetvis en jättehäftig upplevelse och något som man har jobbat för. Så det är skönt att ha tagit sig dit, men samtidigt mycket lång väg kvar för att ta sig ännu längre. Känslan av att kliva ut i ett fullsatt Catena Arena var helt fantastiskt. Jag fick vara med i CHL-matchen för några veckor sedan också. Och det var första gången med publik. Så det är riktigt häftigt. Man får en helt annan energi och de lyfter fram. Speciellt fansen här i Rögle, de är helt fantastiska. Du gjorde ditt första mål där i CHL-matchen mot Sönderyster också. Hur var känslan att se den pucken gå in i mål? Jo, bara glädje. Ren eufori. Det var jättekul. Hann du tänka någonting? Nej, inte så mycket. Det var bara att trycka till pucken och sen var det bara att jubla. Hur är det att få det där beskedet att man ska spela i A-laget? Att du ska göra SHL-debut eller CHL-debut? När man får beskedet så det blir lite pirr i magen faktiskt. Det blir en sån liten bra nervositet eller så. Man blir taggad och samtidigt så kanske det tar en stund innan man fattar vad man ska göra. Men det är bara att man blir glad. Du var ju med i truppen i SHL innan, men du satt på bänken i någon match. Hur är det att vara med men man är ändå inte med? Lär man sig någonting från det ändå? Jo, men att sitta på bänken det är en stor lärdom man kan dra där. Man tittar hur de jobbar innan matcherna på träningar och under matcherna vad de gör och så. Lite små saker som man kanske inte fattar eller upptäcker så på tv. Utan man behöver se det live för att förstå det. Så det är en väldigt nyttig lärdom. Resan började i Olofström. En liten stad med en stark hockeytradition som ledde ändå 3 år i Oskar Jonsson till isen. Jo, jag började spela hockey när jag var runt 3-4 kanske. Pappa spelade själv hockey när han var till 27-årsåldern, sen blev han skadad. Så då gick han över till sportchefrollen. Så det är mycket att jag har hängt med han, varit nyfiken. Så alltid varit på hallen och byggt intresse genom det hållet. Nu är väl hockeyn lite sisådär i Olofström. Men när jag växte upp så var ändå, det var mycket aktuellt och så. Det var mycket som kretsade kring hockeyn i just Olofström. Hon kvalade upp till Allsvenskan men lyckades aldrig ta steget. Och sen efter det har det väl gått lite ut. Men den lever fortfarande kvar men inte lika stark. Hur ser framtiden ut för Oskar Jonsson? Hur långt vill du nå? Ja, jag vill gå hela vägen NHL, SHL. Jag vill kunna leva på hockeyn, så sen hur långt det tar mig, det får bara tiden utvisa. Om det är hårt jobb varje dag, sköter det vid sidan om ishockeyn också. Att man sköter kosten, sömnen, att man tänker på att det är ett helt paket eller så. Det är inte bara själva hockeymässan det hänger på, utan hur det är som människa också.